Så då, nu kommer jag tillsammans med Per. Vi skulle också haft med oss Lars-Åke Nilsson som jobbar på vår IT-enhet. Han har tyvärr blivit sjuk idag. Och om en liten stund så kommer också Fredrik Karlsson från Visma och berätta lite grann om vad vi faktiskt har gjort här i Helsingborg. Vi har försökt att plocka ihop lite av det som Lars-Åke skulle säga och hoppas att vi träffar någorlunda rätt. Men han representerar alltså den del av vår IT-enhet i Helsingborgs stad som jobbar med IT och utveckling och har följt med i det här hela vägen och varit med i arbetet även innan det blev anslutning till Skolfederationen och innan uppstarten kring skolportal. Men jag lämnar ordet till dig, Per. Mm. Ska du få berätta lite historiskt först och hur det har sett ut hos oss här i stan? Ja, så bara, där kom den. Jag heter Per Kristoffersson och jobbar som samordnare för supporten för Helsingborgs skolor. Vi har 4 eller 5 system som vi kör nu och vi hanterar ungefär 45 500 medlemmar. Det är både pedagoger, elever och vårdnadshavare i detta. Och det är väl en fjärdedel av Helsingborgs befolkning som vi har i systemet. Vi fick en beställning från verksamheterna 2008 på ett system för digital dokumentation av och för elevers lärande. Det var egentligen det första stora systemet som vi köpte för en gemensam system. Då. Ska vi se. Och när vi körde igång det så hade vi redan då tankar på att göra inloggningen så smidig som möjligt, men vi hade inte riktigt kompetensen i huset för att egentligen formulera tanken. Så vi har startat upp ett samarbete med vår IT-avdelningen som hade kontakter med leverantörer och så. Men det började, ska vi se, nu har jag 2 apparater sköta. Det började precis som ni sa innan i federationen med att tanka Excel-filer. Och det fick man just nu göra dagligen eftersom det skedde förändringar hela tiden i systemet. Så det var ju rätt mycket tråkigt jobb. och vi började samtidigt då började vi anpassa systemet. Detta är Unicum vi pratar om då, för det var det första systemet vi hade. Och då började vi titta på integration mot Procapita som är vårt elevsystem. Och det var en av de första systemen som skulle prata med elevsystemet, och då såg elevsystemet ganska stökigt ut, så vi fick göra en ganska stor städning i systemet som tog lite tid för skolorna. För man hade inte, det var inte så viktigt att det var perfekt med grupper och så, för det gick ändå. Men nu blev kraven genast mycket, mycket hårdare. Så det kom in rätt elever i Unicum och rätt lärare kopplade till rätt elever. Och sen när vi fick det på plats så kom det stora jobbet. Egentligen där ni ska lägga ner allra mest energi, ni som är i det här läget, det är utrullningen till verksamheterna. Hur ska vi få det här begripligt ute i verksamheterna? Ja, så 2008-2010 så fick vi en utökad beställning från verksamheterna av datorer. Men det var inte en till en, utan man utökade sin population av datorer ute. 2010 så var jag med i en gymnasieskola där vi skulle satsa på en till en. Och då rullade vi ut 3000 datorer till lärare och elever. Men vi hade ingen plattform, inga system till att köra, utan det var rätt ut med grejerna och så lite grann hålla tummarna och se vad som hände. Samtidigt så började vi fundera på att vi måste ha en lärplattform i botten så att vi kan samla ihop det från hemmahamn för de som jobbar med tekniken. Och då satte vi ihop en referensgrupp där vi diskuterade de här frågorna. Och det här har vi alltså plockat med som ett tecken på att det började liksom att susa ute i verksamheten kring att man hade ytterligare behov av digitalt stöd.
Och det här är lite av det som kom ifrån referensgruppen. Den här referensgruppen bestod av pedagoger och rektorer verksamma ute både förskola, grundskola och gymnasium. Och det var flera olika saker. Det handlade om en del verktyg som saknades någon plats att lämna sina inlämningar. Att man ville ha något webbaserat, kvalitetssäkrat och så vidare. Och det här resulterade i att vi drog igång ett projekt i Helsingborg. Som vi kallade för projektskolportal. Och det fanns också väldigt mycket runt omkring. Det kom en ny läroplan, eller hade kommit en ny läroplan. Formerna för lärande förändrades. Man började diskutera det mer i alla fall. Jag träffade lärare ute i verksamheten som sa att så här har vi jobbat i många, många år. Ja, men jättebra. Då får vi på lite digitalisering på det här. Så kommer det här att bli tipptopp. Där det handlar mycket, mycket om interaktion, dialog, deltagande och hur vi på olika sätt skulle kunna bjuda in våra barn och ungdomar till att bli ännu mer delaktiga i sin egen vardag och i sitt skolarbete. Och då, i den här vevan så hörde vi också talas om Skolfederationen för första gången. Ja, precis. Och då var det bara en, jag vet inte hur många kommuner det var ganska få när vi gick med. Ja. Så var det. Och det här projektet blev därför ett tvådelat projekt utifrån de här olika sakerna som vi såg i verksamheten. Det resulterade dels i en upphandling av lärplattform. Och det resulterade också i utifrån de här behoven att man hade sagt väldigt tydligt från verksamheten. Vi vill kunna via en inloggning nå alla de här systemen. Vi lägger så mycket tid på att administrera kontorna i de digitala läromedlen. På att bara hålla på och byta och hoppa. Och vissa system funkar bättre i en webbläsare. Och så fångade vi upp det här och skapade det här. Att vi behöver ha en gemensam ingång. Och det är det som vi har kallat sen, eftersom vi inte kom på något bättre namn, för skolportal. Och det är det som Fredrik från Visma kommer att berätta mer om, som Visma fick i uppdrag att bygga. Det är absolut ingen rocket science. Det är en väldigt basic, säger jag som inte är med på tekniken. Fredrik, du får berätta hur avancerat ni har jobbat sen. Sak egentligen, det handlar om en single sign-on-lösning för att komma in och nå alla våra system. Och där finns federationen i bakgrunden som gör att vi kan förflytta oss mellan de här systemen transparent. Så jag behöver inte hålla på att logga ut och logga in mig. Så det är det som händer, inget mer komplicerat egentligen. Utanför verksamhetens del så handlar det om lite andra saker. För där handlar det ju om att jag som pedagog, nu har vi alldeles precis slagit på några av de här digitala läromedlen faktiskt i veckan. Så att vi har inte sett det riktigt fullt ut i praktiken. Men det är egentligen först nu som den stora administrativa effekten för pedagoger slår igenom. För det innebär ju att när jag beställer ett digitalt läromedel, det gör jag ju som lärare själv. Jag kan ju inte påverka vilket annat system jag har. Unicum är upphandlat, Fronter är upphandlat, Nova Software är upphandlat eller Skola 24 och så vidare. De finns ju där bara som grundsystem. Men när jag väljer digitalt läromedel och det som lärare för mig innebär att om jag väljer den digitala delen så blir det en himla massa merarbete för att jag ska administrera användarnamn och lösenord, konton ut till eleverna. Det här kommer säkert leverantörerna att prata mer om efter lunch. Men i och med det här så finns ju möjligheten nu att öppna upp för ökad användning av de digitala läromedlen utan att det innebär en massa extra administration för mig. Och det som sagt har vi knappt sett i praktiken ännu, men det finns att vi kan visa på det idag i alla fall. Det vi stod inför var alltså, hur förenar vi detta nu då? Det här är en jättegammal bild. Som plockade fram bara för att det handlar ändå om det vi ville göra. Vi ville förena den här pedagogiska verkligheten för elever och pedagoger och den administrativa verkligheten och försöka på något sätt minska den administrativa bördan för pedagoger, utnyttja det som IT kunde ge oss. Så det var det vi jobbade med. Vi kom också fram till, när vi tittade på den här kravmassan från verksamheten, från den här referensgruppen, och det är många år tillbaka, när var det här? Den referensgruppen, alltså det är 3, 4, något. Ja, det måste vara 2009, 2010 där omkring. Så
som de här olika kraven fanns, men att det skulle vara något personligt, att man skulle försöka utifrån vilka behov jag hade som elev, som pedagog, att man kunde baka ihop någonting. Och där har vi försökt, och där behöver man jobba vidare med det, absolut, så att man kan göra det ännu mer personligt för mig som användare, att det är det som de system som jag behöver se, de moduler, de funktioner, de läromedel som jag behöver för att kunna effektivisera så mycket som möjligt, för att kunna nå så bra måluppfyllelse som bara är möjligt för mig som individ. Och att man kan bygga kontexter, till exempel i ett rum i en lärplattform, att man kan koppla på ett läromedel i en kontext. Det vill säga man gör hela planeringen, man lägger in YouTube-filmer, lägger in stycken från läromedel, hänvisar till dem och så vidare. Och det är fullt möjligt att göra idag. Ja. Och vi insåg att vi har ett antal parametrar här. Vi har pusselbitar, vi har olika system. Vi har system som vi inte känner till. Det vi visste att vi ville, det var att de skulle hänga ihop på något sätt. Vi såg inte riktigt framför oss hur det rent tekniskt skulle gå till. Men vi ville som sagt uppnå den här transparensen mellan systemen. Vi kunde också se att vi ville ha ett system som faktiskt byggde på att vi kunde byta ut pusselbitar och lägga till. Det kan finnas flera olika skäl till det, för det kan dyka upp nya aktörer på marknaden. Det kan också vara så att vi hamnar i ett läge där det ska göras en ny upphandling, eller att vi väljer att göra en ny upphandling, vilket innebär att vi då kan få nya system. Och av det skälet så vill vi bygga någonting där vi kunde plocka på och lägga till både system och moduler. Och hur vi då skulle lösa den här ramen var vi inte heller riktigt på det klara med. Men någonstans så den här visionen om att vi skulle kunna få det här till ett systempussel där med de här olika leverantörerna, med olika typer av verktyg som de levererar, att man kan uppleva det som en helhet på ett eller annat sätt som användare. Åtminstone inte att jag behöver hålla på och transportera och förflytta mig ut och in i systemen. Vi kan ju definiera också hur vi vill ha det genom att vi är med i Skolfederation. Det vill säga, när vi köper upp nya system så har vi ett krav på att de ska vara medlemmar i Skolfederation. Därför att vi ska slippa hålla på och bygga integrationssystem för varje system som sen har jättesvårt att prata med varandra. Ja, och detta parallellt med att vi jobbar som anställda i Helsingborgs stad, där vi jobbar väldigt öppet. Jag har inte ens talat om idag, för det är överflödig information när man kommer till Helsingborg, att det här är lösenordet för att komma in, utan man lyfter på locket och hittar Helsingborg och så är man där. Skulle det vara så, som en parentes kan jag lägga till nu, att det här skulle lagga eller bli trögt, så kan ni bara tala om, för vi har flera trådlösa nät i huset, så då kan ni få ett lösenord om det skulle behövas. Där jobbar vi också med att det är fritt naturligtvis för pedagogerna ute i verksamheten. Vi jobbar med GAFE som ju inte finns med i det här paketet och kommer ju förmodligen aldrig att göra, eftersom det är inte ett bolag som med största sannolikhet kommer att ansluta sig till Skolfederationen. Vi vet ingenting om det. Men det finns många andra system, och där vi i Helsingborg också jobbar väldigt öppet och fritt med att man väljer själv utifrån, och man kombinerar själv naturligtvis. Det finns vissa saker som kan vara styrande också. Ja? Det kan vi göra. Jag kan upprepa det också så det kommer med på filmen. GAFE, Google Apps for Education, som används här i vår verksamhet också. Som ett komplement och som används mycket med delade dokument och så i det direkta samarbetet mellan lärare och elev. Det visste vi dock inte när vi lade det här pusslet från början. Men det vi gjorde i alla fall, för att försöka komma till den här visionen, det här pusslet, det var att vi anslöt oss till Skolfederationen och att Visma gjorde den här inloggningen åt oss, som är en single sign-on inloggning. Vi hade en önskan också, och det var att vi skulle gå in via helsingborg.se. Så man går till helsingborg.se/skolportal idag, så kommer man dit. Sen trixas man iväg någon annanstans, men det är det ingen som behöver veta. Utan vi ville hålla den grafiska profil och det som finns på hemsidorna för Helsingborgs stad. Så därför var det också ett krav som vi hade när vi la den här beställningen.
går väl in på baksidan sen, för du vill visa också. Mm. Vi loggar in oss i skolportalen när det är dags. Något mer kring detta, Per, som du vill tillägga? Nej. Nej. Nej, och inte jag heller. Så vi hälsar Fredrik Karlsson från Visma. Välkommen upp på scenen.